Ja må han leva ut i hundrade år. Ja visst ska han leva ut i hundrade år. Hurra! Grattis, titta! Ska du få paket, Vici? Oh! Vad är det? Vad var det för något? Ha? Har du en hel påse med födelsedagspresenter? Du kan bara rycka av det där, älskling. Vad var det? Oj. Spel. Och en haj. Och några goda ben. Och det är ju till Leia också, benen. Eller hur? Ja. Vici, tyckte du om paketen?